men har han tagit min nyckel? Ah, du din lilla fågeljävel, kom hit. Ah. Så. Misshandlar han sin egen son? Vilken jävla... Det där ser ut som... Det där ser ut som en dörr från Svamp på fyrkant. Jag antar att det var en av hans favoritserier eller någonting, alltså. Ja! Vad gör du? Hallå? Nej, han låser in mig! Nej! Vad fan? Han låser in keycardet. Ja, men den jäveln spikar ju upp skiten. Han riggar ju hela stället.